Tjenare alla glada människor. Idag är skin i solen och det vajar i träden. Vaja, vaja. Jag har en jacka på mig för att det är faktiskt lite kyligt på balkongen. Vad fan på värme med mig? Det är kallt och jävligt. Bara skoja. Det är väldigt skönt väder nu. Men det har varit så varmt och så torrt. Vi behöver regn. Vad fan kommer det inget regn för? Men det var inte det, utan gott folk. Jag fick från följare på tuben reda på att Palmemordet är löst, där man hittat mördaren efter alla jävla år. Och det sägs att det skulle vara Säpo, säkerhetspolisen själva, som har gjort det här. Jag säger bara vad jag har fått via följare. Jag har inget belägg eller vet inte om det är sant eller inte. Och samma med det här med Estonia. Nu uppdagas det mer och mer att när man har sprängt den här båten. Man har haft massa jävla sprängskit och ammunition och grejer på båten som sprängdes. Och nu börjar sanningen komma fram mer och mer. Och samma det här med de här förbannade, som han säger, Denny. Alltså det här jävla spolvätskesprutorna som man har sprutat i folk som påstår att vi har en corona och vi har pandemi och allt vad fan det är. Det visar sig mer och mer att det är bara bluff, och jag har aldrig trott på det själv heller, och jag har inte tagit en jävla spruta heller och kommer aldrig göra det. Men nu har jag en fråga att ställa till er, alla följare och alla andra också. Om det nu är sant att det här att Säpo har mördat Palme, att Estonia har sprängts av ammunition och skit, och det här med spruten och allting Folkhälsomyndigheten har gått ut med och tjatat och Hallengren och alla jävla, om det nu är sant, kommer de här människorna som då Hallengren och Palmemordet och all, de som är ansvariga för detta, om de nu lever, kommer de att ställa till svars, tror ni, för detta? Kommer de att ställa sig inför skranket som vanliga människor? Jag tror faktiskt inte det. Varken vad det gäller Estonia eller det här med Folkhälsomyndigheten, myndigheten och Strandel och kompani. Jag tror inte det. Strandel är det väl inte. Det är ju hon, Hallengren menar jag, sa fel där. Jag menar Hallengren. Pianoklinkan. Kan undra om de kommer att ställa sig svårt för det här som de har ställt till med, i och med att det kommer fram mer och mer att jag bara blir upp på båg alltihop för att trycka ner folk, skrämma folk och framförallt döda folk. Palliativ död, ja. Det kallar jag det för. Och jag är väldigt spänd på om de här människorna kommer att ställa sig in på skranket. Nu har de ju inget, vad heter det, personligt ansvar längre, tjänstemannansvaret. Det tog ju han den där Dorun Palme bort. Men jag tycker faktiskt att det ska införas med en gång. Och de som får makten efter valet nu, de ska jävla med införa tjänstemannansvar. För de ska inte komma undan, hitta på det ena, det ena, andra och hålla på och jävlat med folk utan att ställa till svars. Det är helt horribelt. Vi måste få tjänstemannansvaret kvar och tillbaka. Den saken är klar. Det är ju Palme prio 1. Och sen tittar jag på henne, Dag och Starr, hon heter, hon är i Vänsterpartiet igår i tv på utfrågningen. Det är alltså så jävla slästrycken som hon var där. Det var det värsta jag var med om. Och hon är där, hon som frågade ut då, hon är den långa, ljusåriga. Jag kommer inte ihåg namnet på henne. Men skitsamma, ni vet vad jag menar. Hon började dra upp det här med Vänsterpartiet, kommunismen och allt det här. Samma som jag gjorde med Jimmy Åkesson. Min fråga är, varför i helvete håller de på och rör i den här skiten? Det kan väl varenda jävla människa redan. Då har de att läsa sig i skolan och överallt, och i litteratur finns det. Varför hålla på och rota den skiten? Titta på det som är nu istället. Koncentrera på det istället för den jävla skiten och börja fråga alla partier om deras historia. Har de inget annat att fråga om, eller? Och de ställer inga tuffa frågor heller. Och hon kunde inte heller svara på alla frågor om vänsterpartisten. Jag tyckte hon var väldigt slätstruken. Hon sitter där och skrattar och ler. Hon har ett väldigt vackert leende och vackra ögon. Hon är en snygg tjej. Men för att man är snygg så behöver det inte betyda att man har någonting på insidan av huvudet. För det verkar inte som hon har det, tycker jag. Hon verkar ju helt... Hon kunde inte svara på frågorna riktigt.
och där flinade och skrattade och tyckte att jag var. Och sådana ska styra landet. Ja. Och hon vill ju gera sig med Centern och sossarna. Och vem fan det var mer. Det vill hon köra ett race med. Det är förbjuden, men säger jag. Vi ska inte ha sossar och Centerpartiet. De ska väck. Har ni inte fattat det? De ska bort. De ska inte existera överhuvudtaget. Och så kommer det här valfusket, nu planerar väl varenda jävla parti hur de ska kunna fuska och få till siffror som är sminkade och kosmetiskt tillrättalagda för att vinna. Det skulle ju finnas valobservatörer, oberoende människor som inte har med det att göra. Det ska vara så att man kan lita på om det finns någon som ska kolla i vallokalerna och vara med där. Man hittar sådana människor, för många är väl köpta av de här jävla partierna. I parti och minut kan man säga. Nej, jag tror inte mycket på det målet. Men i alla fall, jag hoppas personligen att Sverigedemokraterna blir det största partiet. Jag hoppas jag. Då kan de inte negligera henne om i alla fall. Det kan de säkert göra. Det är ju sannolikt som blir redan. Så att, har de gjort det så har 8 år och motarbetat Sverigedemokraterna så... Även om de ska bli största partiet nu så tror jag att de kommer att motarbeta dem ändå. Den här jävla jäddan, Löv. Hon kommer att hugga som en, jag vet inte vad. Den ska väcka den jävla skatan, fy fan alltså. Men hur som helst mina vänner så får vi väl se hur det går den 11:e. Det är inte långt på nu, det är inte mer än 12-13 dagar kvar tror jag det är. Det går fort, så rösta nu rätt, annars är detta landet kört. Då kan vi säga tack och er, då kan vi bara ta på oss burka och allt vad fan. Det blir talibanstyre här då. Då vet ni vad ni har att räkna med. Vill ni ha det så rösta så. Vill ni inte ha det, rösta rätt. Det är lätt som en plätt. Säger jag, skripen i hyllans hörna, på säga vilka man kallar det för hastighetshörna. Tjingling.